Tjena! Nu står vi här i Östunds arena. Vi ska in i en Sproilans nybyggd gympahall och testa på alla sjuka grejer vi kan hitta på tillsammans med Jurium. Jurium sa att det här är vår fetaste gympahall vi har. Och de sa att ni måste komma hit och testa den. Så då tänkte vi, då kommer vi hit och testa den. Så nu drar vi in. Nu kör vi! Woo! Nu är vi i Östersunds största gympahall, eller snarare Nordens största gympahall, och vi ska visa lite coola tricks här. Jag menar, hur svårt kan det vara? Kör en trippel eller? Ja, vi kan väl pröva. Kör bara. Vad fan kan hända? Landar ju på mån här. Heja, heja, frisk humör! Martin, hoppas du inte dör. Håll! Kom igen grabbar, lite mer dedikering. Snurra, inte landa på huvudet. Vad fan grabbar, lägg av! Det är inte ens mänskligt! Rasmus, nu har jag sett er göra det här tricket. Dubbel framåtvolt med halvskruv i typ så här 5 år. Så länge som jag har känt dig och jag har aldrig testat det själv. Och då tänkte jag, samtidigt som du lär mig, kan inte du lära folk där hemma hur man gör det? Absolut! En bra förutsättning är att man kan ställa en dubbelvolt. Kan du det? Dubbel framåt? Dubbel framåt. Jag vet inte. Då testar vi. Då testar vi. Wow. Det där var ju... inget problem. Jag satt den här typ en gång när jag var typ 15. Det ser ut som att det är fint från golv. När du kör volten, ser du mellan volterna då? Ja, inte så mycket, det susar mest. Jag blundar lite i mitten. En bra tanke är att man mellan volterna, mellan första och andra, ska se mattan. För att i den blicken, där ska du börja skruven sen. Så vi säger så här, jag gör en volt. Så när jag kommer fram här igen, då bara, ah, där är mattan. Och då liksom bara... Precis. Kolla på mig en gång. Ja, jag ser. Nu ska jag göra en volt. Kika lite mattan, kolla läget. Hej, hur är läget? Han bara, hej, det är lugnt mannen. Och sen då bara, okej, okay, du gör ligger högt upp. Så bara gör en halvskruv och så landar jag. Exakt! Okej! Högre! Högre! Vad glad är vi? Stompa den. Det var skitkul. Jag lärde mig dubbel framåt med halvskruv. Typ alltid velat göra det. Och sen så gjorde ni någon cool volt lite här och där. Så nu tycker jag vi drar på stan. Och sen så är det en schysst skateboardramp som jag tycker vi testar om det inte regnar. Jag tänkte testa den här nya Big Macen också. Jag just tänkte att testa och sätta. Det blir schysst. Ja. Stompa den. Bra, kör. Ja, då kör vi. Nu drar vi.
Nu tänker jag sätta på Hasse. Tyst. Nu var det så att vi hade lite tid över på kvällen, så vi svängde ner här till ja, motsatt sida till surfbukten där vi ska vara imorgon och köra lite skateboard. Rasmus satt och gnällde lite för att han kan inte köra skateboard, och Martin körde typ BMX. Så det var helt nice. Jag satte nästan en double kickflip. Jag hoppade på hoppet. Jag lärde mig cykla. Jag körde tricks på... Yes, då står vi här, surfbukten Östersund. Det är sjukt mycket folk, det har blivit otroligt bra drag här. Vad ska vi göra idag? Idag ska vara sjukt kul, vi ska köra slackline, vi ska göra volter på vår ställning, vi ska köra plob, longboard och förhoppningsvis lite wakeboard. Det kommer bli en strålande dag, så nu kör vi! Nu heter jag slacklinen här, och som tur var så har ingen annan följt efter mig eller hittat slacklinen. Ja, ah, fan. Ganska många här. Nej! Stå på dig! Kom igen, kom igen. Ja, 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 fortsätt, fortsätt. Kom igen, håll balansen, håll balansen. Ja, ja. Ja, det går bra, det går bra, det går bra. Ramla inte, ramla inte, ramla inte. Rasmus! Du är så tung! Jag kommer aldrig bli bäst! Jag vet! Olle! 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 Nu är jag mätt på slacklinen. Nu ska jag dricka saft.
Nothing left, there's no attraction. My eyes emptied, no reaction. Yes, we hit the point when it's the flames, watching the flames.